Genom historien har det alltid varit en omöjlig fantasi att lämna jorden. Men två stora forskare kommer dela samma vision och passion om att en dag bli först ut i rymden. Hur kom det sig då att människan lyckades landa på månen? Sergej Korolev, som blivit släppt från Gulag för att kunna få ut Sovjetunionen att bli först ut i rymden. Hans motståndare, Werner von Braun, en rymdvisionär med stora drömmar jagad av sitt förflutna nazibakgrund. Båda deras sanna drömmar om att nå ut i rymden hålls ständigt tillbaka av kampen mellan två supermakter. Detta är bland de största kapplöpningarna genom historien och bara en av dem kan vinna. Many years ago, the great British explorer George Mallory, who was to die on Mount Everest, was asked why did he want to climb it. He said because it is there. Well, space is there, and we're going to climb it. And the moon and the planets are there. And new hopes for knowledge and peace are there. And therefore, as we set sail, we ask God's blessing on the most hazardous and dangerous and greatest adventure on which man has ever embarked. Thank you. För att von Braun skulle kunna få möjlighet till att uppfylla sina drömmar så gick han med i amatörgrupper inom raketer. Och det dröjde inte länge förrän nazisterna hade upptäckt att han var ett geni. 1938 anslöt han sig till nazistpartiet. För att säkra sin framtid inom raketforskning och för att kunna uppfylla sina drömmar accepterade han ranken major inom Schutzstaffeln och som vi kallar det, SS. Både USA och Ryssland var väl medvetna om att von Braun var ett geni. Båda makterna försökte därför göra allt för att få tag på honom och hans blueprints före någon annan. Ryssland hade däremot ett svar på von Braun, ett geni vid namn Sergej Korolev. År 1943, innan han blev arresterad, så skickade han och en grupp ingenjörer upp Rysslands första vätedrivna raket. Hans tekniska kunskaper matchar von Brauns och han delar samma vision om att en dag resa till månen och den yttre rymden. Det är inte bara Rysslands raketuppskjutningar som blev misslyckanden. Även USA misslyckades flera gånger, men efter varje gång kommer det närmare och närmare målet. Här ser vi bildmaterial av Rysslands R7 Semyortoka. Världens första interkontinentala ballistiska robot. En missil som med raketdrift kunde träffa ett mål som var 10 000 km bort. Till en början var raketuppskjutningarna som Ryssland gjorde ett misslyckande och flera raketer sprängdes under uppskjutet innan man hunnit perfektionera konsten. Tekniken fungerar inte helt fritt idag heller. Det är oerhört komplicerat att skjuta upp en raket i rymden. För knappt en månad sedan försökte Nordkorea mot säkerhetsrådets resolution skjuta upp en raket som trots framstegen med dagens teknik störtade i havet. Här ser vi bilder av uppskjutningen
av Sputnik. Detta skedde den 3 november 1957. Sputnik var världens första satellit att sättas i omloppsbana. Scanning the horizon in Moscow while the world watches the flight of the satellite. They call it Sputnik. Russia hails its own achievement with loud praise. Defense Minister Marshal Zhukov declares Soviet science makes possible newest weapons for its armies, including the intercontinental ballistic missile. Until 2 days ago, that sound had never been heard on this earth. Suddenly, it has become as much a part of 20th century life as the whir of your vacuum cleaner. I guess the American people alarmed that a foreign country, especially an enemy country, can do this, and if we fear this. Mr. President, are you saying you are not concerned about our nation's security? As far as the satellite itself is concerned, it does definitely prove the possession by the Russian scientists of a very powerful thrust in their rocketry. The Soviet Union has launched a second Earth satellite. Are the Russians for doing it or not? No, definitely not. I said we should have been the first ones to have it, if there's such thing. This satellite should be long remembered as a symbol of the torture the animal world must go through. And I don't mean to be facetious at all, but there's a female up there circling Mother Earth. What do you think about America not being able to do the same? If I was in military service and fell down on a job like that, I could stand a court-martial. Somebody's falling down on the job. Pırnıştığından tes nüretiş. Karnetleşni türniş akırkmıştı. Tanışni lepti. Kajne zne vunja. Vunja zne krasnici. Sputnik vasla vunja. Vunja zne krasnici. Vunja. Boris! Vodka! Da, vodka. Da, šterni tu stolni ti. Vožne. Ja reši. Tarniš ni letiš. Boris. Da, tarniš ali. Švalni. Tarniš ni letniš. Vožne znam. Da, ti si. Vožno. Här ser ni USAs första testskjutning. Som vi tidigare nämnt misslyckades den. Det sprängdes vägen upp innan den nådde atmosfären. Efter dessa misslyckanden började man sedan ändra tillvägagångssätt. Här ser ni Redstone-missilen, en av de långdistansraketer som används för att spränga mål på lång distans. Werner valde nu att utgå från denna för att se ifall man kunde modifiera den till att bli en raket som skulle skjutas upp i rymden. Efter många misslyckande är Ryssland till slut redo att skjuta upp den första människan i rymden, Yuri Gagarin. Han blev den första människan att någonsin sett jorden från rymden. Framsteget är så oerhört stort att man faktiskt kan skjuta upp en människa i rymden som kan återvända till jorden med livet i behåll. Mr. President, United States of America is currently trying very hard to be the first who succeed on sending a human being to the moon and back. How do you think your chances are? I know you lost your previous races against the Soviet space program when they succeed on sending both a living creature to the space and a human being around the Earth. So how do you think your chances are on being the first to succeed on sending a human being to the space? The earlier cases, such as Russia, have achieved is very large. But it's not as important as sending a man to the moon and back.
We are fighting for the free world. To finally be able to land on the moon and look at its wonders. We do not care about smaller milestones, such as sending dogs into space. We choose to go to the moon, not because it's easy, because it's hard. This will be the biggest step for mankind, and the United States will lead the operation to reach the goal. Uppskjutningen av John Shepard scenen här. Det är den första människan som flyger runt månen och tillbaka. Teknologin gör alltså framsteg. Man kommer närmare och närmare målet att kunna landa på månen. Nu vet man att man kan åka dit och tillbaka. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things. Not because they are easy, but because they are hard. Datumet är den 20 juli 1969. Det är uppskjutningen av Neil Armstrong och Buzz Aldrin. Det är en historisk dag för mänskligheten och över 500 miljoner sitter klistrade i sina TV-apparater och ser fenomenet som sänds över hela världen. Det kan vara viktigaste påverkan var just att det kom så många innovationer på så kort tid och idag har vi nyttjat av många av dem. Idag kan vi ringa med telefon till andra kontinenter med de satelliter som man började bygga under den här tiden. Och vi har även fått brandvarnare och idag så ser det kanske inte jättepositivt ut för många internationella rymdprogram för att jag har behövt skära ner väldigt mycket under finanskrisen, men det ser ut som en del av dem tar fart igen och även privata sektorn. Vi har ju Virgin som bland annat ska börja sälja kommersiella resor ut i rymden för privatpersoner och det kommer antagligen bidra till att vi får mer kostnadseffektiva sätt att ta oss ut i rymden och kanske i framtiden kan det leda till att vi kan resa ut i rymden precis som vi idag reser över Atlanten. Och vem vet, i framtiden kan ha månen en semester för många människor. Rymden. Den sista utposten. I flera tusen år har människan tittat ut mot stjärnorna och undrat vad det finns där ute. Idag har vi människor från olika nationer som praktiskt taget är bosatta där ute. Och vi har en större vetskap om rymden än vad vi tidigare haft. Men trots detta kan vi inte låta bli att titta mot stjärnorna och ställa frågan. Vad finns egentligen där ute?